35 Na aerodromu. Vid flygplatsen. Htjela bih rezervirati let za Atenu. Jag skulle vilja boka ett flyg till Aten. Da li je to izravan let? Är det ett direktflyg? Molim mjesto do prozora za nepušače. En fönsterplats för icke-rökare, tack. Htjela bih potvrditi svoju rezervaciju. Jag skulle vilja bekräfta min reservering. Htjela bih stornirati svoju rezervaciju. Jag skulle vilja avboka min reservering. Htjela bih promijeniti svoju rezervaciju. Jag skulle vilja boka om min reservering. Kada polijeće sljedeći zrakoplov za Rim? När går nästa flyg till Rom? Jesu li slobodna još dva mjesta? Finns det två lediga platser kvar? Nej, imamo još samo jedno slobodno mjesto. Nej, vi har bara en ledig plats kvar. Kada sliječemo? När landar vi? Kada smo tamo? När är vi där? Kada vozi autobus u centar grada? När går bussen till centrum? Da li je to vaš kofer? Är det er resväska? Da li je to vaša tašna? Är det er väska? Da li je to vaša prtljaga? Är det ert bagage? Koliko prtljage mogu ponijeti? Hur mycket bagage kan jag ta med mig? Dvadeset kila. 20 kilo. Što? Samo 20 kila. Va? Bara 20 kilo?